Mitt namn är Ivan Apanje, även känd som Borås Legend. Jag är världsmästare i FIFA och jag ska lära dig hur du ska bli en bättre FIFA-spelare och hur just du ska ha chansen att vinna i svenska. För att bli en bra FIFA-spelare och ha en chans i svenska så är det väldigt bra att kunna dribbla. Det är inte alltid man kan passa sig igenom och då krävs det där lilla extra. Och då måste du kunna dribbla. Nu ska jag visa er några av mina favoritfinter. En av de bästa och mest effektiva finterna är skottfinten. Nu ska jag visa er hur man gör den här finten som är oerhört effektiv. Det är två knappar du använder av. Det är X och A. Och då måste du också välja riktning. Så nu vill vi gå till vänster. Och då gör vi skottfint och sen tar vi vänster. Ska vi se här. Skottfint, vänster. Skottfint, vänster. Den här rörelsen som jag gör med tummen brukar jag kalla masken. Det går väldigt snabbt från X till A. Ska jag gå vänster, X A, via den mytomspunna masken. Och där tar vi oss förbi och gör mål. En av mina absolut favoritfinter, det är kroppsfinten. Och den använder du med högra spaken. Nu ska jag visa här. Vill du gå åt höger så tar du höger spak åt vänster och sen vänster spak åt höger. Ser ut så här. Och den kan man göra åt alla håll. Det är bara att anpassa högra spaken och sen göra åt motsatt håll med vänster spak. En av de bästa finterna till tajta utrymmen är snurrfinten. Om du hamnar tätt mellan försvarare eller målvakt så kan du göra den finten. Den är väldigt rapp och kräver inte mycket. Du ska dra den högra spaken 180 grader framåt. Och då ser det ut så här. Det absolut viktigaste med finter är att tajma. Lär dig avstånden, hur mycket som krävs fram till försvararen. Och lär dig att hitta den rätta finten till det rätta tillfället. Ett väldigt bra sätt att öva finter är som jag gör här, på den så kallade träningsplanen. Så öva mycket så kanske du blir den som blir den bästa trixaren i svenska.